morgon hörni, hoppas allt är riktigt bra. Med mig är... För mig är en stabil 4 alltså. En stabil 4 av 10. Oh my god. Gabby, vad ligger du på skalan? Stark 3. Stark 3. Ja, vi var på festival igår och dagen innan det. Och vi kom hem alldeles för sent och somnade. Jag vet inte, oavsett, vi vaknade klockan 1. Ja, man mår inte bra att vakna klockan 1. Men vi är redo. Vi är i Malmö alltså. Och jag tänkte att vi ska idag... Ingen av oss har varit i Malmö. Det enda vi har gjort i Malmö är bara vara på festival och typ så här festa. Så att vi tänkte ut och utforska lite. Käka falafel. Jag vet att paddla trampbåt, det finns här borta. Och sen bara så här, se vart dagen tar oss. Så här, första gången i Malmö, det är jättekonstigt. Ändå 25 aldrig varit här. Om ni missade förra videon så då var vi nere, åkte vi ner till festivalen här. Vi var nere på Big Slap och det var fantastiskt. Det var fett nice. Det var en till dag igår och den dagen såg typ ut så här. Filmar du på mina skor nu eller? Alltså det är nog 150 personer som har trampat på de här. Vi... Åh gud. Okej, vi behöver lite falafel och lite kaffe eller något. Alltså sen kommer man må bra. Trampbåtställe. Alltså, där är vårt hotell. Där ligger trampbåtstället. Vi ska gå dit nu. Jättemysigt. Fattar att paddla trampbåt. Vi har försökt göra det jättelänge, du och jag, Gabby. Vi har haft det på vår bucket list i typ ett år. Men det verkar vara nice att paddla trampbåt här i Malmö också. Vi har fått en karta nu. Ja, vi har fått vår båt. 200 spänn för en timme. Och det tar en timme att köra runt hela liksom så här Malmö typ Manhattan. Okej, jag tror vi styr med den där då. Trampar med den och så sitter vi där då. Ja. Är vi redo? Jag tror vi kommer vara snabba så här. Det finns ingen chans att någon som är snabbare än oss ska bli. Nej, let's go. My brother. Oh, det var en get in där. Han var med på fistbumpen. Oh my god, kul roligt. Mysigt. Okej, paddar vi bakom nu va? Jag vet inte. Vänta, kommer vi svänga? Gud, det är jättekonstigt att vi inte håller i sig. Vänta, hur svänger vi då? Akta för det kommer båt där borta, Gabby. Jag vill inte vara Malmö-turisterna som... Vad fan, nu åker vi? Jag vet inte hur vi åker. Varför var det så svårt för? Alltså, jag lovar, Malmö känns som utomlands. Varför kommer vi? Varför kommer vi ingenstans? Vi åker skit. Det är jätteoskönt. Varför är vi så snabba för? Oh my god! Oh my god! Oj, hallå, det är låt där. Kommer vi... Ja, jag tror vi klarar oss. Vi har kört i kanske 20 minuter nu. Nu är vi downtown. Här framme är, precis där är centralstation. Där har vi, det där hotellet verkar asnice. Det var fullbokat nu dock, så vi kunde inte bo där. Nej, det här var jättenice. 200 spänn för en timme alltså. Jag vet inte, varför har de inte här i Stockholm? Eller har de det? Kanske på Djurgården, bara att man inte varit där. Jag hade lätt gjort det här ofta i fall. Alltså för jag bodde i Malmö och de hade det här. Jag hade skaffat årskort eller något alltså. Blivit polare med han som har det typ. Jag bedömer en bike, en Kawasaki. Ja. Nice! Ta första vilopausen efter kanske 30 minuter. Vi sa det precis också, att så här, det här är på riktigt typ en sjukt bra första dejt. Oh. Alltså verkligen, man så här matchar med någon på Tinder och sen så bara ska vi ses och åka trampbåt, jag bjuder på glass. Det här var magiskt alltså, så bra aktivitet. Jag gillar verkligen 10 av 10. Okej, dags att lämna in den och sen så ska vi dra och käka någonting alltså. Det är faktiskt rätt hungrig. Bra jobbat! Hur mycket ska du ha för att sätta det här? Det är gratis. Nej! Oh. Jag trodde. Wow, du lurade mig. Jag la upp på min Snapchat, @22swee följer mig där. Och frågade dem så vad man ska göra i Malmö. Jättebra tips. Det är många som har skrivit om Värnhems falafel. Skrivit om stans bästa. Kostar 30 spänn för en falafelrulle. Det ligger typ 10 minuter bort. Jag funderar för att vi ska dra dit. Värnhems falafel 1,5 kilometer bort. Jet lag, baby. Yeah. Counting all this paper.
fan, vi träffade, vad heter ni? Amir. Omer. David. Asnice. Ni tipsade om det här Värnhems kebab. Ni hade varit där precis eller? Det är riktigt puligt. Det är så bra. Fan, det känns som att ni har koll på Malmö också. Men ni är uppväxta eller? Ja. Ni alla bor här och... Kommer ni stanna kvar? Kommer ni flytta? Vad känner ni? Jag kommer flytta till Irak. Mycket bättre än här. Till Irak alltså? Okej, fan, vad känner ni då? Ska ni flytta eller vill ni bo kvar? Stanna här. Född här kommer stanna här. Okej. Det känns som en mysig stad alltså. Det är bra vibe. Ska ta det till... Gå till Västra hamnen. Västra hamnen, vadå det? Det är där Tony Torse är havet och Skaljebadet. Okej. Du borde hänga där, det är mycket fettare. Det är orten. Är det orten eller? Ja. Men fan, det här bra falafel finns alltså. Yeah, det finns ingen bra falafel i Västra hamnen liksom. Du lägger fram så fram och sen höger? Ja, det heter Bernings falafel. Men fan vad nice alltså. Fan vad nice, sagt som satan alltså. Ja, men fan, det var så jävla nice. Fan vad jag gillar Malmö. Fan vad folk är trevliga. Det är så, de är så mycket mer avslappnade. Alltså grabbar, jag är så hungrig. Det ska bli så nice där. Det känns som perfekta dagen att göra på också. Det är lite seg efter festivalen i helgen. Kebab, extra stor kebab. Ja, kör... Blanda sås. Ja, kör allt på. Vad är det man Alltså 130 spänn, Gabi. King! Ja. Falafel, en falafelrulle kostade 40 spänn. Ja. Och då har de höjt det med en 10. Det är helt sjukt alltså. Än så länge då, falafelstället. Ja. Riktigt 10-10. Fett bra priser. Ja. De var jättetrevliga, de som jobbar där. Och det var så, och det var bra vibe. Det var bra vibe, det kändes äkta. Det var inte så här... Det var bara, de gjorde bara bra mat. Det var ju till och med två poliser bakom oss i kön som skulle dit och käka. Ja, och de var skittrevliga, jag snackade med dem. Och jag frågade polisen bara så här, är det Malmös bästa falafel och kebabställe? Han bara, det är så bra här. Jag bara, så här, ifall polisen där och käkar, då vet man att det är nice. Det är så det... De har ju tid att testa alla lunchställen liksom. Och sen de som vi träffade innan som var astrevliga alltså, som också hade varit där och käkat. Så att det, så här, det känns rekommenderat av både poliser och Google och även så här, lokalbefolkningen. Då vet man att det ska vara bra. Du körde kebabrulle. Du är ingen jättefan av falafel alltså. Det är inte det tyvärr alltså. Jag vet inte om du får säga så högt när det är i Malmö. Det är typ så här, du kan... Om inte du blir nedskjuten så blir du typ arresterad av polisen. Det är antingen eller alltså. Men det är jättesynt faktiskt. Men jag är ledsen, jag tycker inte om falafel. Alltså den ser så nice ut. Det var såna ingredienser och grejer som jag aldrig har sett förut. Och jag sa det till honom också. Han bara, vad vill ha på? Jag bara, allting och så här. Jag litar på dig när det kommer till sås och allt. Kör vad du ska kört. Och han bara, okej kompis. Asgullig. Han blev så glad när du sa det. Jag vet inte, varför ska man på att trixa till det? Ät bara, det är mat. Betyget är 10, första first impression. 10, vad ska man säga. Jag har jättemycket mat i munnen. Men alltså det var en perfekt falafelrulle. Alltså det går inte att bli bättre. Alltså falafelrulle kan inte vara bättre än så här typ. Det är den känslan. Vad sa du för någonting? Det var gott. Visst var det skit? Ja. Det är helt stört. Jag hade ju blivit stammis här. Hade jag bott i närheten, jag hade gått hit hela tiden. Wow, okej. För någon som inte gillar falafel, det här var gott. Till och med du liksom. Till och med jag tycker om det. Då är det bra betyg. Jag har ändå käkat rätt mycket falafel i mina dagar. Jag har varit på de här bra ställena i Stockholm liksom. Så att jag är ingen falafel-expert, men alltså det var en bra rulle. Den var nice. Jag är lite nyfiken på kebabrullen. Jag har nog käkat mer kebabrullar i mina dagar än falafelrullar. När jag stannade hemma från skolan när jag var liten, då var det så här typ, jag gick iväg och köpte kebabrulle. Då typ det jag gjorde för att käka, fanns ingen mat hemma liksom när jag inte stod hemma. Det där var typ det godaste jag ätit i mitt liv alltså. Det var... Wow. Gabi, det var så bra alltså. Det var verkligen wow. Vi har en taxi här och vi ska till Emporia nu. Ta hand om dig. All right. Tack. Hej då. Tja. Fan vad fin han var. Vilken jävla bra människa. Han var så trevlig. Alla! Har vi träffat någon som är otrevlig hittills? Vi har inte gjort det. Alltså. Vi har inte gjort det. Okej, vi är Emporia framme. Wow. Den värsta entrén alltså. Ser nice ut. Okay. Jag har ingen aning att förvänta mig. Jag har bara hört jättemycket om det alltså. Du får kolla in. Det är lite som så här, en galleria från typ Avatar-filmerna alltså. Jag vet inte om ni ser det. Jag vet inte om det är så växlande här alltså. Det känns som på en flygplats alltså. Alltså det är så stort här. Det är typ som en så här. Alltså vi är normalt att gå ner i Stockholm. Men rätt så van vid det. Hade jag typ bott ute på landsbygden och sett det här då, alltså jag hade varit i chockstillstånd. Det hade varit typ det sjukaste som varit med om.
Men det är som en jättestor så här, flygplats blandad med typ en Mall of Scandinavia. Fast med trevliga människor. Vi är inne i Nike-butiken, alla var jättetrevliga. Sen så var vi inne på någon teknikmagasin, de var så sköna. Malmöbor är jättesnälla, jag gillar dem verkligen. Alltså, hata inte. Men vi är inne på leka just nu. Jag tänker ikväll, Gabby. Vi drar till hotellrummet, för klockan börjar bli 8 nu. Vi drar till hotellrummet, lägger oss i sängen och bygger Lego. Alltså förlåt, men fett mysigt. En perfekt avslutning på dagen. Och sen också efter vi är trötta efter festival. Liksom. Alltså vi har hoppat hela helgen. Liksom. Jag röstar, antingen köper vi en sån här Batman. Nej, Batman, vad säger jag? Jag är helt sjuk i huvudet. James Bond. Vi gör DB5-man. Nice, alltså Martin. Eller så också köper vi en sån här Fast and Furious Dom's Charger. Eller... Gillar du att du säger och inte eller? Men då bygger vi varsin. Eller? Hinner vi väl? Ja, lätt, vi är bäst. Annars så köper vi sånt här kit. Med Corvette Race Car och en gammal Corvette. Coolt. Jag vet inte. De är nice. Det är kanske bättre att köpa de här då. Jag tänker det va. Så kan vi köpa de här serien, för det var lite dyrt. För de där kan man ju ändå hitta. De här kostar typ 200 spänn normalt. Det känns som att de här är lite sällsyntare. Ja, kan vi köpa såna här då? Vi har... Jag har hittat såna här alltså. Vi gjorde det sjukaste fyndet på Lekia. Okej, hur? Får se ifall den går igenom. Men alltså precis när vi går ut i butiken så hittade vi en massa liten leksaksbilshylla. Och legit, de hade Alfa Romeo 4Cs där. Jag har letat efter dem här så länge. Och så bara hittade de där inne. Det är något så här fake Hot Wheels-märke liksom. Så att det är inte riktigt Hot Wheels. Vilket... Oj, nu börjar det här. Oh my god. Oj, nu händer det grejer här. Okej, vi... Gabby, ska vi sätta igång din eller? Ja, hur är det då? Vad sa du? This is a healer. Relaxed. Alltså, det är så nice. Oj, den klämmer på mina ben. Oh my god. Mina ben är för korta. Attans. Jag har bara sett 30 spänn i månsen spenderat. Men hjälp mig då, hallå. Just det, tryck på knappen och så betalar du bara. Det är jätteskönt. Det är så skönt för dig. Varsågod. Det är så kul. Vad är det som händer där? Åh nej, det är slut nu. Alltså varför är typ de bäst spenderade 30 kronorna någonsin? Du är redo att åka 6, 7, 8 timmar bil imorgon eller? Inte vilken bil som helst, så 4C dessutom. Och så har du en motor direkt bakom öronen som skriker konstant för att jag... Och sen vill den här mannen bakom kameran kabba ner också, så då får man sitta med ett tak. Du kämpar, gammal. Du kämpar alltså. Ska vi ta och köpa på oss lite snacks och sen röra oss tillbaka till hotellet, eller? Jag tycker det låter bra. Mysigt. Jag tycker vi ska prova Malmös kollektivtrafik. Ja, jag vill testa Malmös kollektivtrafik, ja. Lite buss, lite tåg, lite badabing, ladaboom. Fett nice. Vet du vad jag ska säga nu alltså? Vad? Det här känns verkligen som Malmös motsvarighet till Solna. Vi är vid Hyllis station, alltså precis utanför Emporia här. Det känns jättemycket Solna-vibe. Jättemycket. Alltså på typ ett nice sätt ändå. Det var lite såhär nybyggt och... Absolut. Lite futuristiskt också. Med såhär skyskraporna, ja. Satan vad billigt det var då. 42 spänn för två pers. Ja. Det kostar typ såhär 40 spänn för en person i Stockholm. Ja. Oj, de ser ut som en Stockholm. Fast med lila. Du ser exakt ut som Stockholmsfågeln. Va? Du hör ju, det är samma djur också. Det är pendeltåg, fast pågatåg. Pågatåg? Varför är det så gulligt namn för? Varför är de här så nice för? Vi har ju bord där. Hallå, ta det här då. Det är så bord. Varför är det så konstigt nice. För? Jag tycker bara så gulligt. Vi är i Hilly och vi åker ett pågatåg. Alltså det låter som så här hittepås bra. Varför är Malmö så? Det här är next level pendeltåg. Stockholm får steppa upp. De får steppa upp sitt game alltså. Ja, inredningen var väldigt ful dock. Vi är jättefula säten. De hade ju kunnat vara så mycket snyggare. Ja, det ser ut som om man är en Hot Wheels-vana liksom. Men det är verkligen jättekonstigt att åka det pendeltåget. Det är som att vara en så annan dimension. För man känner igen allting, men det är så här helt annorlunda. Visst. Det är samma skyltar, det är samma känsla, samma ljud. Men allt är helt nästa annorlunda. Nästa station, Malmö, Central. Exakt, och så snackar de om så här skånska. Det är verkligen megaskånska. Gabriella, kommer du ihåg jag när vi var ute och gick? Det var det här vi var. Så att nu man kan se att jag kan hitta runt i Malmö. Jag blev en riktig Malmöbo. Vi snackade om det innan alltså. Men jag vet inte, jag gillar verkligen Malmö. Ja. Visst är det nice? Ja. Vi har bara varit där i 3 dagar, men så här, från första intrycket liksom. Det känns fett soft. Det är inte jättestort dock. Det är mycket mindre än jag trodde. Ja. Man går igenom det mesta snabbt. Ja, jag trodde det skulle vara mycket större än vad det var. Gud vad mysigt. Det var här vi paddlade, eller vad heter det? Trampade. Trampade innan.
precis i vattnet här alltså. Där borta, höga hotellet. Det är en konstigaste människa jag känner, Gabby. Du är så klunkar en 2 liter multivitamin. Vad är det här? Jag tror det är Downtown-gatan i Malmö. Alltså. Ja. När vi gick till falafelstället innan så tog vi en vänster där. Och så gick vi typ en kvart och så är vi framme. Förlåt, men alltså hur mysigt är det här? Vi köpte såna här chokladsnittar, värsta rea-priset. Vindruvor. Sen imorgon har vi typ 8 timmar. Allt som allt kanske. Det blir spännande. Men vi måste köra Trading Tours imorgon alltså. Mm. Håller på att packa upp allt på hotellet. Bilarna blev klara igår. Alltså de var feta. Jag byggde den här gamla Corvetten. Och sen så Gabby, du byggde den här. Alltså den här vi är över förväntan. Den moderna. Det var fett mysigt att bara sitta och bygga Lego. Jätteroligt. Och vi var snabba. Vi var, alltså vi lyssnade på sommarpratare och byggde Lego och var klara på typ en timme eller? Man utvecklas snabbt ändå. Jag vet. Vi kommer bli värsta proffs på det här alltså. Ja, det här var ändå plus 8 eller... Nu får du sluta snacka när jag var på topp. Nu har du sagt att vi kommer bli proffs här. Men jag tänker klart, men den förra var ju 7 plus. Ooh, så det här var kanske lite svårare, tänker jag. Vi ska till Turning Torso nu. Och sen så efter det så ska vi till Autoropa. Så att vi har lite Malmö saker kvar vi vill göra innan vi åker härifrån. Det här är allt bagage från mer 4 sen. Alltså. Det är precis nog. Det är precis vad vi har inget val. Det här är vad vi får jobba med. Liksom. Vi har stått och knuffat och pressat ner den här. Oh my god. Den är jättetung. Nej, jag vet inte. Alltså, den här packningen är inte... Den är inte topp om mig. Nej, det här kommer aldrig gå att stänga. Vi måste ta bort Lego-kartongen. Vi testar. Nej. Okej, testa nu då. Kom igen. Kom igen, bilen. Jag kan ta emot. Nej. Okej, vi har problem. Vi får lösa det. Åh, jävlar. Visst är det högt? Hur hög är det, vad tror du? Jag vet inte. Alltså, det är så ljust. Jag ser ingenting. Alltså, så fort jag tittade upp, jag blev typ lite illamående. Jag vet inte, det här är... Vad ni fattar, okej. Här är... Hämna skor. Och sen... Alltså det tar all... Oh my god. Det tar alldeles slut på typ ont i ryggen. Det är verkligen... Alltså det är högt. Jag känner att det är lite såhär New York-känsla med vattnet här bredvid. Den här konstiga ingången. Okej, vi kommer inte så mycket. Vi kommer inte så länge så här alltså. Rest in peace. Nej, släpp ut oss. Det har varit skittråkigt avslut. Blivit fast där och såhär luftsluss. De skickar in någon såhär läskig gas och låter bli att bänga i huvudet och tuffar om. Tack för ni kolla. Sista orden som hör av bloggen. Vi är framme vid sista stoppet för dagen alltså. Alfa, nice. Vi fick ett tips från någon som skrev på Snapchat. Bara så här, innan ni åker, ni måste åka förbi Autoropa. Och någon Kevin som skrev det. Så att Kevin, my man, vi hoppas att det är värt det. Han sa att det finns massa sällsynta bilar och sånt där. Alltså inte så här med vanliga Lambosarna och Ferrari som alltid ser ut. Så det finns ett nice saker. Så att jag hoppas det. Det ska bli spännande. En nice bilhandlare liksom. När man annars i Malmö och kollar en bilhandlare så att det blir fett. Gabby, vi var ju inne i typ en timme eller? Wow. Vi kom in och första frågan bara går och filma. De bara, sorry. Man får strikt liksom fotoförbud. Men alltså, vänta, jag såg upp bilen. My god. Jättesynd. De bilarna vi har sett. Alltså det är bilar man inte ser liksom. Vad sa du? Över förväntan? Ja. Ja, det var... Alltså, vi såg en... Okej, vi kör från lista. McLaren Senna. Fett, det är nice. Vi har sett dem förr några gånger, coola. McLaren P1 GTR. De ser man inte. Det finns liksom 80 stycken. Eller var det 50 i världen eller någonting? Ja, 57 eller något. Helt sinnessjukt. Det stod en P1 GTR bredvid en Senna. Sen efter det, en Aston Martin Valhalla. Alltså, finns den bilen som är verkligt liksom? Det ser ut som någonting från en James Bond-film, ni vet. Det är en rymdfarkost. Ja, det är en rymdfarkost. Jag vet inte ens veta vad som kostar. Men den stod där i hallen. Hade så här Monaco-plåta på sig. Så att, grattis. Någon rik gammal gubbe som har köpt den nu. Malmö alltså. Bra dag. Bra helg. Nice ställe. Riktigt nice ställe. Hörrni, tack för att ni kollade på Malmö-vloggen. Ifall ni har några tips för nästa gång vi kommer hit så droppa ett gärna dem. Alltså, jag tycker om Malmö. Jag gör det. Vi kommer komma tillbaka. Vi kommer lätt komma tillbaka. Alltså. Tack för att ni kollat hörrni. Ha det jättebra. Bye bye.